som jag skrev i pressmeddelandet hos hon är sjuksköterska. Så för det här 2022 år. Vad fick dig att tacka ja till jobbet? Det är så att Landskrona är förmodligen Sveriges, i alla fall den här regionens mest spännande stad just nu. Det geografiska läget Landskrona har innebär fantastiska möjligheter till utveckling och tillväxt. Vi finns i Sveriges kanske främsta tillväxtregion. Mellan Malmö, Lund och Helsingborg och med här, hela Öresundsregionen. Och det, den utmaning som ligger att utveckla kommunen är oerhört spännande. Sen är det så att politiskt har man beslutat sig för att faktiskt också göra det genom programmet Vägval Landskrona. Jag har under hela rekryteringsprocessen hos politiker och möter och tjänstemän mött en fantastisk vilja till att faktiskt förändra och utveckla stan. Och det är ju det som attraherar tilltalare som är stadsdelen. Det är just utvecklingsarbetet snarare än det förvaltande arbetet som tilltalar. Mm. Vad är det som gör dig till en bra kommunchef för Landskrona? Det ska jag låta andra avgöra, men jag tror att jag har rekryterats av det skälet att jag har under många år arbetat i kommunal verksamhet med förändringsprocesser och med utvecklingsarbete. På stadskontoret i Malmö under många år och tidigare i Lunds kommun också. Och jag tror att det är det som är skälet till att jag är rekryterad. När börjar du som kommunchef för Landskrona? Den 3 september redan. Om en dryg vecka. Mm, och vad kommer då att bli det första, vad har du för prioritering här? Det första jag ska göra det är att känna kommunala verksamheten. Jag ska sätta mig ner med samtliga förvaltningschefer och avdelningschefer på stadsdelningskontoret och lära mig mer om respektive verksamheterna vi har. Det som är specifikt. Jag kan kommunala verksamhet ganska väl i allmänhet, men det finns specifikt, det vill jag veta mer om jag skriver med. Så att det är att lära sig Landskronas verksamhet som är inledningsvis koncentrerad. Du verkar vara väldigt engagerad i kommunala frågor och sånt. Men du, samtidigt så är det här samarbetet mellan politik och förvaltning. Har du själv varit engagerad politiskt? Nej, ja. Jag har för många år sedan haft en tjänst som var politiskt tillsatt tjänsteman. Jag har blivit sekreterare i Malmö för 25 år sedan. Men därefter har jag inte haft några politiska uppdrag eller varit engagerad i partipolitik överhuvudtaget. Mitt intresse för samhällsfrågor har jag valt att kanalisera som tjänsteman. Och jag tror i många avseenden delar man, om man har samma engagemang för samhällsutvecklingen, man vill vara med och påverka och förändra. Och det kan ta sig olika uttryck. Visst, många väljer att göra det politiskt och jag har valt att göra det som tjänsteman. Men jag tror att i grund och botten har vi samma engagemang på samma sätt. Mm. Så vad är det för socialdemokrater eller vad är det för en höger? Det var det en socialdemokratisk majoritet i Malmö på den tiden. Men det, betyder det att du har, är det en fördel eller har varit med från bägge håll? Det jag kan säga är att jag har lärt mig politikens språk så att säga. Det finns en politikens språk kan förefalla lite irrationellt ibland. Men det finns en logik som man måste förstå. Och det lärde jag mig under den här åren. Och sen har jag jobbat så nära politiker under många år i kommunal verksamhet. Så jag är ganska väl införstådd med hur deras förutsättningar ser ut. Och jag är skolad i en kallades klassisk förvaltningstradition där vi gör en skillnad mellan politik och ena sidan och förvaltning och andra sidan. Professionen har en kompetens som tillför och ska alltid se till att politiken har det bästa beslutsunderlag som möjligt. Och sen är det politiken och demokratin som förverkar och avgör besluten. Avslutningsvis, en ren nyfikenhetsfråga som många säkert ställer sig. Hur mycket pröjs får man för ett kommunchefsjobb idag? Det varierar från kommun till kommun. I Landskrona får man 89 000. Är det ett uppköp eller ett merköp? Det är högre än ni har idag, men det är också en betydligt större kommun än Borneö. Ja. Så att, vi har diskuterat och vi är nöjda med att börja. Det är härligt. Lycka till. Tack så mycket. Vi lär oss i framtiden. Det lär vi säkert göra.